det är olämpligt att ha en bensinstation på Hötorget på det viset. Och samtidigt var det ju så att vi visste ju att Hertig Karlsgatan skulle förlängas mot Karlstad och byggas ut. Och jag hade ju köpt in hela det här stora markområdet där hade jag köpt in och där Ica ligger och detta också. För 1 krona kvadratmeter. och i alla fall så efter mycket om, för att jag Norrsons järnhandla låg vid torget och den annat också, de hade en lada vid Lilltorget som de hade som lager, och då hade jag en idé att den här verksamheten den skulle ut där, för att då hade jag bättre expansionsmöjligheter. Och sen började jag diskutera med IC som det hette då, att vi skulle flytta från Hötorget, för jag sa att genomfarten kommer ju där nere och det kan ju inte ligga här. Och det var ju ett jävla tuggande, för att ja, men för begriper ni inte, sa jag, att ni får ju ett toppenläge, dels vägen till Karlstad och sen Konsulundsons väg som ska byggas ut ner på södra industriområdet, och så ligger ni mitt i hörnet där. Ja, till slut så tyckte de att ja, det kan vara inte så dumt, sa de. Och så marken kostar 15 kronor kvadratmeter för dem. Mm. Så jag förstår att det har alltid varit lite avigt på det här viset på något sätt. Det är precis som man har inte sett framåt på något sätt. Det finns ju en bild av Filipstads och dess invånare, att det är lite krångligt det mesta. Ja. Det är lite sådär att det är lite andra krafter här i Filipstad, ja, på andra ställen. Men det är andra som ska fixa, så att säga. Ja, precis. Ja, det är... Och sen när det gäller planeringen, så du vet att jag har skrivit om det också, för att du vet att söder om Strömmeskolan där är ju väldigt stort markområde med jättetomter och få hus, för det var ju så att de som ägde pengar, de köpte ju jättetomter och så byggde ett enda hus där. Så jag tror inte det finns mer än 4-5 hus på hela det området. Och sen efter det så fram till Skogsryd så var det ett område som inte var bebyggt. Och då frågar jag, vad ska ni göra av det, frågar jag. Ja, det ska bli ishockeybana. Va? Så ishockeybana? Ja, vi ska fylla ut hela rubbet och göra ishockeybana.